Casen är inte riktigt identisk med de andra. Det är för att den är byggd 1976, de andra är 75. Annars är den helt likadan, men det enda som är skillnaden är den är byggd 76, de andra är 75. Men det är också fin hiss här. Skillnadmodernisering. Inte komma någon den här gången. Annars blir jag galen igen. När det blir misslyckad. Är det lite springare till och med? Jag skickar inte upp den. Den får nog vara på nollan. Om någon kommer hit så tar den hissen från nollan istället. Inte behöver någon vänta på hissen. Det tar så länge.